Sex tatueringar har redan delats ut. Var är årets prestation? Står mellan Zlatan, Kajsa, Emilie Östig och... Förutom det så har vi Gäringpriset som ska delas ut också som lite senare under kvällen. Och det kan ni fortfarande ringa och rösta i någon minut till. Vad jävligt. Tony Rickardsson. Ja, det här var ju en överraskning. Att man väljer att ge pris till en nykomling som jag. Jag menar, jag har ju bara varit nominerad 27 gånger, ja. Men de tycker att jag har sett rätt så lovande ut i de sista 3 decennierna. Jag menar, jag fattar väl hur juryn har resonerat. Nu tar vi täppet till käften på den här masjäveln en gång för alla och ge mig det här priset. Så slipper vi ha han här med massa lera och smutsiga olja fingrar i de fina salongerna. Så kan vi inrikas på sporter som doftar tvål och babyolja. Ja, där då. Nej då, jag är inte bitter. Ja, jag är jätteglad för det här priset. Ja, jag är jätteglad. Och att jag skulle få det redan i år, jag menar, tänka sig. Jag som knappt har hunnit ta 6 VM-guld, se ungarna växa upp och ta studenten, jag får könsår i öronen och åldersdiabetes, och så får jag priser redan nu. Jag menar, visst. Det var inte länge sedan man satt här i Globen och var nominerad första gången. Det var ju då precis före högertrafikomläggningen. Man satt här nere bredvid Sixten Jernberg och Tage Erlander. Jag är så tacksam. Det finns ju någon som har gjort mycket större prestationer än jag. Med otroliga återhämtningar efter fruktansvärda skador. Ta bara Stefan Holm. Som känner sig lite hängig i friidrottsleden. Och Carolina Klift. Som råkar trampa lite snett och stuka av foten. Aj, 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 aj. Fruktansvärt otäcka bilder. Jag vet ju själv hur jävla ont det kunde göra. På den tiden jag hade fötter. Nej, visst, men jag... Visst, ja, jag har ju bara vurpat jag i 130 km timmen. Rakt in i en påst betongsarg 14 gånger. Fått Nicke Pedersens framgaffel i mellangärdet. Sprucken mjälte, 16 brytna reben, svalt min egen tunga, krossade knäskola, bortsprungen hornhinna och en glödigt kammaxel uppstoppad i pasta i köket. Nej då. Nej då. Jag är inte bättre. Jag är jätteglad för det här priset. Så här glad har jag inte varit sedan ett bakdörr ramlade av och slitt upp båda mungiporna på mig på Ullevi. Och den som väntar på något gott, han blir aldrig fet som farsan brukar säga. Spädbajnen har hjälpt mig otroligt mycket. Man har fått åka runt och se en hel del. Polen. England. Polen. Och Västervik. Och nu är jag riktigt med till dig, Tony. Nu när du har fått ditt pris, då undrar jag så här, vem fan ska jag imitera nu då? Ska jag ställa mig här på scenen nästa år och prata som Zlatan så ingen jävel förstår vad jag säger? Eller ska jag köpa styltor och komma in som Christian Olsson? Ah, nej, men jag får väl säga grattis, ditt svin. Res på det, vad fan. Är det någon här inne som vet hur det känns att vara Christer Fuglesang, säger det Tony Rickardsson, men nu har han fått sitt pris. Och vem är bäst på våra Tony Rickardsson? Jo, det är Tony Rickardsson. Och även om man nu kommer sakna den här dialekten, Tony, skulle du veta att jag är i alla fall inte bitter. Grattis!